Jag ska lösa den här uppgiften. Jag kvadrerar båda sidorna. så Då får jag x plus 2 här. för Roten ur och kvadraten de tar ut varandra. och Här så får jag 3 upphöjt till 2, alltså 9. Så. sedan subtraherar jag 2 på båda sidor så får jag att x är lika med 9 subtraherat med 2 som blir 7 så x är lika med 7 här